reagerar alla som har bilar idag i beroende av sin bil. Mm. Men jag hoppas du också hörde att jag sa att bilen verkligen är en frihetsmaskin, inte minst på landsbygden. Ja, du hade det en liten passus, men ja, annars var det nästan negativt. Men det är viktigt att se. Bilen är en framtidsmaskin, den kommer att finnas i framtiden. För många är den helt nödvändig. Men det finns också möjligheter att bygga städer som är lite mindre beroende av bilen. Där barn kan vara trygga att cykla till skolan utan att behöva bli skjutsade för att man är osäker på trafiken. Där man faktiskt kan röra sig med mindre barn i centrum utan att behöva ha hjärtat i halsgropen halva stunden. Det är där som händer runt om i världen idag. Det tycker jag Sverige ska vara en del. Det finns ungefär 5 miljoner personbilar i Sverige idag. Hur många färre? Hur lågt antal bilar vill du komma ner till om några år? Eller till 2025 då, om vi ska ha samma mål? Nej, jag vill inte sätta målet så. Men det jag skulle vilja det är att människor som bor i stan i mycket större utsträckning än idag skulle kunna säga att jag känner att det är en så bra kollektivtrafik här och så bra förutsättning att röra mig på andra sätt. Så för mig funkar det att vara med i en bilpool. Att fler faktiskt hade den möjligheten. För mig är det här en möjlighetspolitik. Fler ska ha möjligheten att kunna välja att vara med i en bilpool om man nu bor så, än vad som har det idag.